Hej, nu kanske ni undrar varför vi är här i Hammarbybacken. Jo, för ungefär en tredjedel av Hammarbybacken är gjord av sopor. Som kommer till exempel från bygget av Globen. Så därför ska vi börja sortera våra sopor så att det kan bli såna här fina skidbackar. För 1999 var det bara 70% som sorterade sina sopor. Nu har det ökat med 28%. Så det är nu 98% som sorterar sina sopor i Sverige. Och det är bra, men jag tror vi kan förbättra miljön med mycket mer. Toppen! Hallå, nu står jag här i Liljeholmstorget och vi ska intervjua folk om vad de tycker om konsumtion och miljö. Men nu har vi inte tid mer så. Nu fortsätter vi! Gör du dina sopor? Ja, det gör jag. Gör du det för att tänka på miljön eller gör du det för något annat? Jag gör det mest för att jag tänker på miljön. Jag har precis installerat en avfallskvarn hemma i mitt kök. Så att numera så skickar jag ut alla soporna till miljösortering så att det blir biogas så småningom. Brukar du tänka på miljön? Ja, det är klart jag gör det. Det är ju oerhört viktigt, framförallt då för ni som är den nya generationen som kommer, va? Att man då försöker att göra det i alla fall så att säga. Va? Så att, Brukar du sortera dina sopor? Jajamän, det gör vi hemma. Vad tycker du om de som inte gör det? Tja, man skulle vilja att fler gör så. För jag menar, det handlar ju om våran gemensamma miljö. Pantar du dina flaskor? Nej, det är jag sämre på faktiskt, om jag ska vara ärlig. Vad gör du med dem då? De slänger jag. Eller, nej, jag brukar ställa dem utanför soprummet så får någon annan ta dem. Okej. Fråga Patrik. Vem fan är du då? Hej, jag heter Patrik. Jag vill förmedla dig om att du har slängt en aluminiumburk här mitt i skogen. Du vet väl, när du slänger den här burken så kommer det en massa farliga ämnen i den här jorden. Då kan inget växa. Varför du inte pantar burken? Vad fan? Burken är polsk! Penny, jag importerar den! Den går inte att panta! Ja, men förstår du inte? Du kan ju ändå panta den. Jag pantar ju mina svenska burkar för att få pengar eftersom jag inte har så mycket pengar, men det där går inte att panta. Ja, men jag tycker du ändå pantar den efter för att den bara är här. Det är lika bra att du kan panta den. Förstår du inte det? Nu tycker jag du tar upp den. Jävla besvisen. Ja, det är exakt vad jag är så orsäkt. Så vi gör med den här skiten då? Ja, du kan lägga den innanför dina byxor och sen kan du slänga den någon annanstans. Till exempel i en soptunna. Kila iväg! Ja. Hoppas bara nu att ni har lärt er någonting av Patrik här. Hej då! Brukar du tänka på miljön? Jag tänker väldigt mycket på miljön. Jag kör till och med en miljöbil. Vad bra!